Hej min vän, Gustav Oscarsson här, VD på Driva Eget. Underbart att du hänger med oss på driva.eget.se och lyssnar på Starta Eget-podden. Nu vill jag bjuda dig på ett av de mest lyssnade avsnitten från vår systerpodd. En liten favorit i repris kan man säga. Jag tror du kommer att gilla det. Så enjoy min vän och glöm inte att signa upp för en prenumeration även på våra systerpoddar Business Hacks och Ordinary People who do badass things. Varmt välkommen till Business Hacks, Per Lange. Hejsan, hejsan! Kul att vara här. Ja, hur mår du? Jag mår bra. Ja. Eh, ja, jag sov lite på tåget, så att, eh, nu har jag laddat om för det här. Perfekt. Laddad till tänderna. Vi har ju träffats innan, vi sa det innan, men det var ja, länge precis. sedan. Så jättekul att få ja. stöta på dig igen. Jag har ju följt dig och dina säljtips under väldigt lång tid. Ja. Du har gjort dig känd som en säljguru liksom i Sverige. Ja. Men för de som inte har träffat dig, ska vi bara sammanfatta, vem är ja. Per Lange? Ja, säljguru, det är ju sånt som marknadsavdelning ofta skriver. Ja, ja. Men precis. Jag brukar tänka på mig själv som en ganska dålig säljare som behöver hjälp <laughs> och som behöver alla tricks jag själv kan få. Liksom. Mm. Eh, vissa är ju bara helt gudomligt bra så fort de kliver in på ett säljjobb och så går det jättebra. Eh, jag var inte sån, utan jag behövde liksom bryta ner det och verkligen tänka till innan det, innan det tog fart. Då. Mm. Och för dem, men ska vi sammanfatta lite mer ändå. Var, ja. Varför är du ändå, kanske ska inte säga då, men varför är du expert? och har ju ändå skrivit liksom böcker, du har hållit ja. föreläsningar. Berätta. Ja, men jag har ju aldrig lämnat det här ämnet. Mm. Jag halkade in på det här efter gymnasiet. Mm. Jag tyckte det var helt fascinerande med försäljning. Och sen har jag ju bara fortsatt grotta i det här. Mm. År efter år efter år och sen har jag haft förmånen för att få hålla väldigt, väldigt mycket föreläsningar. Mm. Jag har flera hundratusen på olika kurser och föreläsningar. Mm. Och, ja, så till slut så är det väl en och annan som, som, som har tvingats höra henne. Eller? Just det. Just ja. <laughs> Jag kan gå i god för att du är expert för jag har lyssnat på dig. Du är ja. fantastisk. Men ska vi börja någonstans? För alla som lyssnar på detta driver ju företag. Ja. Vissa kanske har ambitioner om att starta, men de flesta driver bolag. Ja. Och vi gjorde en undersökning nyss på DrivEget ja. och frågade våra följare vad, vad är det ni har mest bekymmer med? Vad behöver ni utveckla? Ja. Och det var att skaffa kunder och sälja mer. Ja. Det är liksom en stora grejen ja. för alla företag. Och ja, men varför är det då så svårt? och Det är det vi ska försöka lösa nu på 20 minuter. Ja. ja, men verkligen. Ja. Men det är ju det är lite så att det, det kan komma lite med chock det chock där med säljet. Mm. Vi var på Handelshögskolan för ett tag sedan i Stockholm. De hade tre böcker om försäljning i hela biblioteket Nej. och ingen var utlånad. Nej. <laughs> och jag drog min stora insikt som jag fick när jag var så här 19 för alla mm. de här liksom fantastiska studenterna. Så här så här 100% av ett bolags intäkter kommer från försäljning. Oh, fan. Och, man, och det var precis så de reagerade. Åh ja. oh, fan. Ja. Så, ja, så det är ett mystiskt ämne. Så viktigt och ändå ganska undanglidande. Mm. Men det här är i alla fall det jag har hållit på med och jag tycker det är roligare än, än någonsin. Då. Mm. Och det jag vill egentligen landa i med detta avsnitt ja. är liksom att Verktyg att hålla i handen. Ja. För alla säljer ju, alla ja. måste sälja. Men ja. de flesta gör det förmodligen ganska dåligt eftersom ja. man tjänar för lite pengar och tycker att det är jobbigt med ja. sig. Ja. Om du kan, liksom, om ja, kan landa calls. i fem, sex, sju, fem, tre. Verktyg. Det hade, i hade varit några, så här. härligt. Kan Var ska vi ja. börja? Vi liksom, ja, börjar så här. Jag tycker mm. det kan vara kul, för jag har ju gjort en, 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 ett enormt forskningsarbete de senaste åren. Ja som har tagit tre-fyra år eh, att genomföra. Och vi fick eh, betalande kunder eh, för några år sedan som ville undersöka just det här. Mm. Hur får man in fler bra leads mm. och hur stänger man affärer snabbare? Mm. Och jag tillsammans med en kollega, då, Peder Linder, eh, som är eh, lite tyngre akademisk skola eh, skolade mig, eh, gick på Stanford, Thomas examen där, var med på Google att visa eh, Microsoft, produktkille. Eh, mm. Och han vill du förstå det här med kunder utifrån att det är mycket roligare om man tar fram en produkt. Det är ju kul om någon använder den. Mm. Det, det är inte det alltid det händer med produkter. Mm. För att eh, man missar, det finns ingen som har problemet som det löser. Och jag från sälj. Så under de här senaste fyra åren har vi genomfört eh, runt 1500 intervjuer med beslutsfattare som har köpt in någon form av eh, lösning. Och så gjorde vi research på de snabbast växande företagen. Eh, någonsin. Alla det är eh, techbolag. Men slutsatserna vi fick fram kan man använda på vilket bolag som helst. Mm. Och Då kan vi se att de snabbast växande företagen de har tre saker eh, gemensamt som de gör otroligt mycket bättre än de som eh, harvar på och inte växer så snabbt. Mm. Och Då blir man ju lite nyfiken. Ja, eller hur? <laughs> ja. Och vi kallar det för pyramiden. Och tänk, ser du en pyramid framför, mm. framför nu, du som lyssnar? Och så längst ner på den här pyramiden. Då är det att alla de här bolagen, de adresserar ett problem eller en, en möjlighet då. Mm. Som många beslutsfattare upplever, trumvirvel, mm. som en högsta prioritet att ta tag i. Exempel? Exempel, stripe. Mm. Deras problem, som de också, de här bolagen, kan alltid uttrycka på en, två meningar. Det är steg två i Nej, det är det, är, är det inte. Utan äh? Det är samma här. Då. Ja. Det är att hitta det där problemet som många beslutsfattare upplever som en högsta prio. Mm. Det är svårt att ta betalt på sin hemsida. Svårt mm. att sätta upp en betalningslösning på hemsidan. Mm. Det var väldigt, väldigt många som upplevde det som en högsta prio att ta tag i. Mm. Det, är liksom, det är liksom bottenplattan. Och det här är ett problem och en möjlighet då, som, som man inte behöver utbilda kunden i att de har. Det finns ju en säljstil, en kanske för liksom insight selling, man kommer med educate the customer och den går ju på att du ska utbilda kunden och prioritera om. Alltså någonting du inte tyckte var viktigt tycker du nu en bit in i säljprocessen mm. är jätteviktigt att ta tag i. Mm. Och det går ju att sälja på det sättet, alla ni där absolut. Det är bara att det är mycket, mycket svårare mm. att få någon att prioritera om än om du kan liksom länka din produkt till ett problem eller en möjlighet som redan upplevs som en högsta prioritet och, mm. och ta tag i. Mm. Och Problemet med väldigt många, utmaning för många bolag, det är att man har tagit fram en tjänst, en produkt, en plattform som adresserar massor av problem och möjligheter. Mm. Så frågan är, och som väldigt får rätt ut, det är så här, vilket av alla de här problemen som vi är på, är det problem som flest beslutsfattare upplever som den högsta prioriteten? Det är det man ska satsa på, det mm. problemet och man ska kunna uttrycka det i en eh, mening. då. Mm. Så det är liksom bottenplattan. Vad är Stripes ja. mening då? Ex ja, Stripes, Ish, mening, liksom. va, Stripes mening var ju faktiskt eh, det. Det är väldigt svårt att eh, sätta upp en betallösning på nätet mm. eh, på sin hemsida. Mm. Du kan tänka att om du ska ha liksom, höga poäng på den här bottenplattan, då. Mm. Eh, liksom, man kan tänka sig att man får olika skår i den här pyramiden, yeah. och tio poäng, då kan du linea upp eh, 20 potentiella kunder och så drar du din problemmening. Och om mm. hälften ungefär säger exakt, det där ligger överst på vår priolista mm. att ta tag i, mm. då har du verkligen hittat någonting. Liksom. Just det. Ja, och det gäller att inte ge sig förrän man har mm. ett problem som många beslutsfattare upplever som en högsta prio. När man drar den där meningen så reagerar många så här, exakt, det är precis, du, där satte du huvudet på spiken, det där måste vi mm. ta tag i. Och nummer två då, mm. är, om man kliver upp en våning, så är att man har en eh, enkel lösning. <laughs> mm. eh, beslutsfattare kan vi med ganska tydligt säga nu efter 1500 intervjuer, de drömmer inte om att köpa in en krånglig lösning som tar lång tid att lära sig. Alltså det, mm. det får man göra i, i nödfall. Liksom. Det man vill ha det är en enkel och effektiv lösning på ett problem som många uppfattar som, ett, som en högsta prio. Det är nummer två då. Och, och den högst upp eh, på pyramiden då, så är det social proof. Mm. Det är alltså att kunder kan enkelt rekommendera vidare det här. Referenser. Och liknande. Ja, referenser. Men också att det är... Eh, ja, men nu kan ju du sälja Stripe, eller mm. Så Det är svårt att ta betalt på hemsidan. Ska ja. lära dig våning två? då? Ja, ja, ja. För du ska kunna Absolut. uttrycka ja, ja. Meningen, ja. lösningen på två, ja. två eh, meningar också. Det enda du behöver göra är att klistra in ett skript på din hemsida och sen är betallösningen uppe. Ta fem sekunder. Det tar fem sekunder. Mm. Sen kanske man måste förklara mer, yes. men det är liksom approachen. Det, är liksom, yes. oh, gud, gud, det där låter inte som Paypal mm. som tog liksom veckor att få på plats. och Hur tar man då red på, på hur, liksom, hur gör man då för att få höga skor? Som vi ser det så finns det liksom inget viktigare än att få höga poäng på de här tre eh, mm. våningsplanen. Mm. Det är det allt egentligen går ut på. Det blir mm. så mycket enklare att sälja mm. än om du går ut och säljer någonting som ligger på, långt ner på folks Just det. Och Då är frågan här, då, om man mm. jobbar som, som säljare är det ju en sak, men mm. här driver vi företag, så här är vi inne i bolagsutvecklingen och ja, säljer samtidigt. Exakt, exakt. Så frågan är ju om man liksom ska var ska man fokusera? Ska man fokusera på att ändra produkten eller ska man liksom hitta smarta sätt att sälja det man har? Nej, men Först måste mm. du hitta ni, alltså vi tänker att, att det nästan är kronologiskt det här. Först mm. måste du hitta det där problemet som många upplever som en högsta prio. Mm. Annars bygger du ju helt fel. Och Det enda sättet att göra det, det är att göra intervjuer med kunder. Mm. Det, är, det går liksom inte annars. Mm. Men det som, har varit, som vi har tyckt varit spännande är att det har funnits inga bra modeller för hur man gör de här intervjuerna. Mm. Eh, Peder kunde alla modeller från Stanford. Ingen funkade riktigt. De var trasiga någonstans. Mm. Det som ofta händer är att man sitter med liksom 100 kundintervjuer, anekdoter, 30 mm. Excel-ark, men man kan yeah. fortfarande inte utvinna den där, liksom, den där meningen. Som när du mm. säger den och väldigt många att reagera. Exakt det där är precis det vi ska ta tag i. Mm. Men jag hade ju tänkt att vi skulle snacka säljtips här, men här måste, ja. vi, här måste vi nog börja i andra änden om det är okej. Okay. Ja. Prata om den här modellen utifrån ett bolagsbyggande Aha. och sen kanske vi kan komma in på säljtipsen i steg ja, två. Ja, säljtipset eller hur? Är och bolags. precis det går ju liksom hand i hand. Ja. För det, det är precis som du säger, det är inte säljans, ja. den enskilda säljaren på fältets uppgift och naila det här. Mm. Liksom, det är för svårt. Så vi börjar då ja. i ett Och Sen kanske ja. vi kan ta lite säljtips sen eller kanske ett eget avsnitt ja. om det. Ja. Äh, tänker jag tänker att hands on och, ja, men vi, börjar, vi börjar. Men den här modellen är bolaget. otroligt intressant för ja. bolaget. Va? Och, ja. okay, då tar vi steg ett. ett mindre företag då, ja. som lyssnar. De är några anställda. Ja. Ett gäng anställda och de har en produkt eller en tjänst. Ja. Vad börjar man då? I ja, men bottenplattan? Det, liksom? ja, men precis. det man börjar då, då det är att man eh, tänker till kring vilken industri man ska smalna av mot. Mm. Det kan vi också se att de här snabbväxlarna gjorde ofta i början. Mm. De, de valde en bransch att mm. gå mot. Mm. De vill eh, inte lösa alla bekymmer. Liksom, utan... ja, man försöker inte lösa alla mm. världens mm. bekymmer. Utan det, gäller, och, och det är egentligen bara för att det är enklare att hitta den där, det där problemet mm. eh, om man smalnar av det eh, lite grann. Mm. Eh, och då kan man ju titta på sin befintliga också. Var har vi nöjda kunder mm. idag? Ska vi ta ett exempel och följa liksom, hit hitta hit på bolag? För att ja, göra men vi, kan ta, vi, kan ta, men vi kan ta Slack. Vi kan ta ett riktigt bolag. Ja. För det var ju eh, den, den snabbaste, eh, alltså den mest nedladdade businessappen någonsin. Mm. Så mm. varför inte de då? Absolut. De hade byggt ett mm. eh, Och det var många bolag som hade byggt gruppchatt-system. Mm. Stuart Butterfield som var vd kom tidigt på i resan att det här kommer nog inte gå så bra om mm. vi går ut och pratar gruppchatt. Mm. <laughs> Varför? För att ingen vaknar 4.30 på morgonen svettig och tänker jag måste köpa in en gruppchatt. Det. det ligger inte på någons inköpslista. Det liksom finns... Så han kom på så här, men hur ska vi sälja det här? Då? Jo, vi, vi, om vi kanske säljer mindre e-mail och bättre mm. internkommunikation mm. Då kanske någon blir intresserad av gruppchatt. Mm. Och målgruppen de smalnade av på, det var mjukvaruutvecklare. Mm. Och de fick vid den här tidpunkten 500-800 mejl om dagen. Mm. Kan du tänka dig? 800 mm. mail inkorren varje dag. Och du vet att någonstans bland alla de så finns det information som du behöver för att komma vidare i ditt arbete. Men mm. du vet inte var så måste du måste öppna alla. Folk mm. ligger i kopior. Det är liksom helt omöjligt att följa den här liksom mm. kommunikationen. Och om du har skickat iväg en fråga så hamnar den i någon inkorg med liksom 800 mm. e-mail. Mm. Allt hamnar på samma ställe. Mm. Ja, så det högsta prioriterade problemet eller möjligheten för den här målgruppen var verkligen bättre intern kommunikation genom mm. att inte få så jäkla mycket mejl. Mm. Och då riktade de in sig på det. De började annonsera, de började ringa de här bolagen och prata om hur skulle skulle känna att få mindre e-mail. Mm. Och, och ja, det var ju liksom helt eh, fantastiskt. Så det fanns ju många gruppchattbolag, men de gick ju bäst och är fortfarande mm. liksom standard. Och ändrade de produkten då eller ändrade de bara, ja, det kom som är ändrade bara kommunikationen? Exakt, mm. det som är så spännande. de ändrade kommunikationen och började mm. prata mindre e-mail. Mm. Men det som är så spännande, är att när man, om man kan reda ut det där, mm. vad är det, vilket problem av allt det här vi håller på att lösa på vårt mm. bolag, är det nummer ett på priolistan hos de flesta, mm. Då kan ju hela produktavdelningen eller ni som utvecklar produkten bara, aha det är det här vi ska satsa på. Mm. Och det påverkar ju alla avdelningar. Då. Det påverkar ju produktavdelningen Exakt. som bygger produkten. Okay, det här är största problemet, så ska vi bygga ja. produkter för det? Ja. Det påverkar ju marknadsavdelningen ja. som ska göra kommunikationen på just det problemet. Exakt. Och säljarna som är ute ja. och vdn som ska lägga en strategi. Ja. Alltså det påverkar ju alla då. Exakt, mm. precis. Därför finns det inget viktigare som vi har sett i den här mm. enorma studien. Då, mm. Att hitta problemet mm. som många beslutsfattare upplever som en högsta prio och mm. ett hack på vägen då, då mm. det är att välja en industri mm. där man liksom djupdyker. Och då kan man ju ta, där man har nöjda kunder, de verkar väldigt glada, mm. de älskar vår produkt. Alltså då börjar man göra eh, intervjuer där mm. för att eh, nejla det här. Vad var mm. det som gjorde att de köpte? Mm. Och sen får man göra intervjuer med prospekt också. Men det är väldigt mycket kundintervjuer som mm. behöver göras mm. för att få fram det. Men ska vi ta släck igen genom alla steg? Bara så här. Det här gjorde de i steg ett, eller ja. bassteg, vad gjorde de då? De hittade problemet. Hittade problemet ja. Som flest hade. Ja. Och i steg två, vad gjorde de sen? Då? Nej, men sen så inriktade de hela sin, eh, sitt bygge kring den här gruppchatten mm. för att eh, vara var bra mot just den här målgruppen. Mm. Eh, och De satsade allt på det och mm. hade den bästa kommunikationen runt det också. Mm. Så de blev standard. Vi kan ta ett annat exempel. Gärna. Vi kan ta Doordash. Mm, vet jag inte vad det, är. det är Fodora fast i USA. Ja. Det var de som kom på det här med mm. matleveranser. Ja. Det var ju några killar från Stanford, jätteunga. De gjorde helt rätt, det tycker jag är bäst in class nästan. Mm. De hade bara en tanke att vi skulle vilja jobba mot butiker slash restaurang, småföretagare liksom. Mm. Och då gick de ut och bara gjorde intervjuer med de här. Och, men vad är ett största problem? Bara för att... för eh, och efter ett tag så var det en, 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 en kvinna som hette Chloe som hade någon restaurang. Hon gick och hämtade en, ett orderblock. Mm. Bara, det, här, det här är mitt största problem, sa hon. Mm. Det ringer ingen folk, men jag kan inte köra ut det här för eh, killen vi hade på moppe förut, han har liksom slutat här nu. Mm. Så att det här, här missar jag verkligen affärer. Och de bara okej, okay, okej. Okay. De fortsatte göra intervjuer. Problemet dök upp igen. Mm. Någon annan som sa att det här är vårt största problem. Mm. Och sen säger han liksom, som en bisats i den här föreläsningen han håller på Stanford. Mm. Sen gjorde vi ytterligare 150-200 intervjuer. Mm. <laughs> det här kan vi stanna på. Vad sa du? Ja. Vi gjorde ytterligare 150-200 intervjuer och fick det här verifierat. Det här, mm. är, det liksom, det här är ett jätteproblem för många av de här. Mm. Ingen kan köra ut maten. Om mm. och, och vi hoppar då till nästa steg. Mm. Där hade de hittat femman, säger vi. Det är alltså ett problem som man tycker är extremt viktigt att ta mm. tag i. Om vi hoppar upp en våning i pyramiden, då har vi en lösning. Och då satte de upp en, en, en hemsida. Mm. De, bara, de snodde några menyer från lite olika restauranger i Palo Alto yeah. och bara satte upp så här, Food Delivery in Palo Alto, mm. med ett nummer till, till en av killarna. Då. Så de bara satt de och väntade. Det gjorde ingen marknadsföring, se om det skulle ringa. Det gick det några timmar, så ringde en person. Bara, Tjena, jag skulle vilja ha en pad thai från den här restaurangen. Yeah. Och de bara tittade på mig Vad fan gör vi nu? Det är en riktig beställning. <laughs> yeah. Så att de körde ner till den här eh, thai-restaurangen köpte en pad thai och åkte hem till den här snubben. som visade sig att han hade rökt jävligt mycket gräs. Mm -hmm. Så han kunde inte åka och hämta den själv. Mm -hmm. Så han ville ha en pad thai. Han var producer... Och där hittade Han sin målgrupp. <laughs> Det var första kunden. Yeah. Han, hade, han var producent för en, en film som heter Weed the People. Okay. <laughs> Men i alla fall första kunden. Yeah. Men där började de bygga en lösning. då. Mm. Eh, så det... Är, alltså tipset till alla där ute, och det är så många som trasslar. Mm. Anledningen till att man trasslar och det är trögt och det går jobbigt och det är svårt mm. att sälja och det skalar inte alls som man, som man drömmer om. Mm. Det är, skulle jag säga, att koka ner till att man... man har inte hittat det där problemet som många beslutsfattare upplever som en högsta prio att ta tag i. Och man kan inte uttrycka det enkelt på en, två meningar. Mm. Där börjar det. Liksom. Mm. Men sen hade du steg tre då. Det var steg alltså social, tre, proof. social proof. Social proof. Ja, hur, hur, ta, ta exempelvis de här bolagen som du har snackat om. Hur gjorde de för att få social proof? Uh, ja, om vi tar, det bygger lite på de två understa stegen. Mm. Uh, om vi tar uh, Striper vi återkommer till dem då. Om du, fick, om du satt på ett kafé nu till exempel mm. och så säger eh, någon vid det här kaféet, shit jag får inte igång, jag kan inte ta betalt på min hemsida, det är skitkrångligt. Mm. Nu kan ju du pitchen. Mm. Vänta här. Stripe. det ska vara jättelätt. Klistra mm. in ett skript och så får du det funka. Mm. Alltså när det är så enkelt, så kan alla sälja. Så, kan, så blir återigen. det otroligt mm. enkelt även för eh, liksom mm. kunderna och vem som helst att mm. rekommendera vidare, liksom lyfta luren, du jag tipsar om de här. Men låt oss titta på bolag som har växt otroligt snabbt, liksom. ja. ta Uber till exempel eller för mm. Airbnb, mm. det är väl exakt det som har skett där va? Ja, det är, jag tror de här bolagen, vi har inte tittat på så mycket konsumentprodukter, mm. men, men vi tar jag använder tiptapp. Liksom. Yeah. Så fort man var klar så. Alltså man, alltså de löste ju det här problemet uh -huh. förundligt bra. Jag hade hela, hela lägenheten full med grejer. Mm. Och man fattade vad de gjorde. Och de kom upp uh -huh. och allt var borta. Alltså jag började nästan ringa samma dag till personen uh -huh. Har ni använt det här? Uh -huh. liksom. Och så fick man lite invändningar. Ja, men vi har hört att de slänger allt det där i skogen. Uh -huh. eh, men Som min mamma då. Så. Nej, det gör de inte alls det. Nu har de rättat till det. Uh -huh. liksom. så att, men det blir en otroligt enkel storytelling. Den är okay. helt friktionsfri. Allt du pratar fint. om här är ju enkelhet. Alltså, såhär, keep ja. it simple, keep it simple. Alltså, ja. Det som inte rest... har varit enkelt, det är lite hur man reder ut det. Ja. Men egentligen, det är lite som man säger eh, inom tolvstegsrörelsen. <laughs> du trodde att du kunde finna en lättare och mindre krävande väg, men det kunde du inte. Mm. Eh, Alltså du ska göra, som man säger i Norge, du ska göra jobbet. Mm. 150-200 intervjuer, Men fan orkar med det? Mm. Men det... och då måste du för det första veta vilka du ska intervjua. Ja. Kanske, du kanske inte ens vet vilken bransch de finns i. Nej, mm. exakt. Men du, det är det jag menar. Du börjar titta på mm. dina kunder. Vad är de nöjda? Vad går det snabbast att sälja? Mm. Det, finns no det finns ofta en energi kring någon industri. Just det, och Du har ju ändå kunderna. Så börja med dem. Exakt, du börjar gräva där du står och mm. försöker reda ut vad. Vad var problemet som gjorde att de köpte? Sen kommer vi till, ut, det, det som har tagit så lång tid för oss, det är så här, hur gör man det här strukturerat och hur nailar man det här? Yeah. Och Lite mm. tips på vägen där, då, det är att man skiljer på viktigt och prio. Mm. Där går man ofta fel. Så om du frågar någon så här, hur viktigt är det här då kan man få väldigt så här, ja, alla tycker allt är viktigt. Mm. Men hur hög prio är det att förbättra? Mm. 1-5. Yeah. Då, då får du annorlunda svar. Man tycker massa saker är viktigt men du tar ändå inte tag i allting. Mm. Så man måste skilja på viktigt och prio när man gör mm. intervjuer. Många produkter är framtagna för att lösa någon form av process som har hakat upp sig. Det kan vara en rekryteringsprocess, det är någon HR-process. Det, det vi gör då det är att vi bryter ner den där processen i olika processsteg. Så varje processsteg är, liksom, uttrycker en, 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 liksom, en enskild grej som man kanske vill förbättra. Och så läser vi upp det här för kunderna och prospects. Så här, hur hög prio är det att verkligen förbättra det här? 1-5. 1 mm. är inte alls hög prio. 5 är extremt hög prio. Mm. Och då kommer man se att ja, men det, är det, där. det är just där det hakar upp sig. Mm. Eh, och, eh, man, man ser att där kommer alla femman. Liksom. Mm. Fem säger de. Här. Mm. Där, en femma. Och där du får många femmer, femmer får du många många där, då är det bara att börja liksom tänka till kring skruva om produkten. Nu, mm. nu går vi all in på det här problemet. Mm. Och sen börjar resan mot miljarden. Vi har inte sett ett enda bolag som får höga skår i pyramiden, som inte växer och knakar. Och vi har aldrig sett något bolag som får låga skår som har vuxit. Mm. Jäkla spännande. Och jag tänker så här, ja. tänk, om ska, tänk om man ska starta eget för första gången. Ja. Eller starta ett nytt bolag ja. efter man har hört detta. Ja. Spännande bara att den här branschen vill jag vara i. Ja. Det skulle vara kul att vara i ja. mode eller bygga eller vad Precis. det nu vara. Och så bara gå ut och fråga 200 företag där, vad är största problemet? Ja. Och tänk vilken start. Exakt. Med att För det är också lite jobbigt, jag som driver en massa olika bolag, ja. att göra om en affärsmodell. Det är ganska Exakt. trögt och jobbigt. Det är ego Skönt alla, egentligen alla. att bara starta ja. om på nytt och med helt rätt ja. förutsättningar på ja. en gång. Är, är liksom, de, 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 det är precis så man ska göra. Mm. Och sen är det liksom pyramiden som bestämmer. Det är liksom bestämmer. den högre makten. Mm. Eh, om kunderna säger att alla, alla tycker att det här steget är Svinjobbigt, extremt hög prio att förbättra det. Då är, mm. det som, då, bestäm, då är det det som bestämmer vad man ska göra. Alltså jag älskar det här, uh -huh. men jag, vi måste komma in på sälj. Nu tänker jag så här, vi, gör, vi pausar här. Mm. Du ska få sammanfatta det här bara. Mm. Och så gör vi ett till avsnitt med liksom dina bästa säljtips. Ja. Kopplat till det här och andra säljtips. Ja, som har så mycket. För att det här blir ju ett eget avsnitt bara det här. Liksom. Och då ska man bara lyssna på det här. Ja. Då ska man inte få en massa säljtips efter. Utan då ska man bara gå och göra det här liksom, när man ja. och det, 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 Någonstans ser du det här. Nu, nu mm. kanske hela vår idé här ja. brakar ihop. Ja. Men, men det här är ju allt. Vi kommer fram till de här spaningarna utifrån mm. hur får man in bra leads. Ja. Och hur stänger man affärer snabbt. Mm. Och det, det, så svaret kommer att vara det kommer att vara samma svar i nästa podd. Ja, men lite annat ska vi nog kunna komma in på. Okay, bara en minut, 30 ja. sekunder, sammanfatta modellen som avslutning. Eh, Okej, okay. eh, om du ska växa ett bolag riktigt, riktigt snabbt, då gäller det att du har en enkel lösning på ett problem som många beslutsfattare upplever som en högsta prioritet att ta tag i. Ge dig inte förrän du hittat det där problemet. Snyggt. Och sen då? Och sen gäller det att bygga lösningen och sen så, så att det verkligen funkar. Proof liksom. mm. Och Social Proof mm. kommer som ett paket på posten och har lyckats med de där Just två det. första. Var ja. kan man läsa mer om detta och om dig? Eh, på LinkedIn. Följ mig på LinkedIn. Eh, och vi håller på att skriva en bok om det här nu också. Men eh, på LinkedIn. Och sen så kan du komma på den här showen vi ska ha, 24 maj på Berns. Snyggt. Där sätter vi upp ett jättesäljevent som blir en otroligt rolig föreläsning deluxe. Det blir som en kiss Summerburst möter det senaste inom försäljning. Så det blir otroligt roligt, inspirerande. Det kommer bli helt tokigt. Mm. Massa bra talare. Jag håller ihop allting och vi ska prata om framgångsrik försäljning och bra hur man bygger bolag. Och biljetten håller på att ta slut, men hör av er till mig om du hör det inom rimlig tid. 24 maj på Berns. Superkul att ta hela teamet dit och få en riktig eh, injektion. Ja, eh, ah. Det är helt underbart. Oh, Då ses vi ju där. Ja, det är alla ni som lyssnar och Per jag ja, ja. Kommer, så och ska jag kommer. absolut Stort tack. tack för vårt underbara första avsnitt. Ja, tack. Hej. tack. Och tack till dig som lyssnar. Lyssna också på nästa avsnitt som snart kommer tillsammans med Per Lange. Och du hittar ju alla våra poddar förstås på driva egetse Och där poddar finns Missa inte våra andra poddar, Starta eget-podden och Ordinary People who do bad-ass things. Stort tack. Hej.